Jag har gjort något dumt, jag har fått skälla av Emma. Det var någon på ett forum på Facebook, va? Som hade lagt ut en bild på ett klaviaturinstrument, va? Och frågade vad det var. Och då var det ungefär 38,5 som hade svarat innan mig, va? Och jag kunde bara se några kommentarer. Ingen som hade svarat rätt, och jag skrev taffel. Och så tänkte jag så, Lisa, jag ska kolla vad de andra svar. Då fanns det en massa undersvar, va? Jag var nog den 78 som hade skrivit att det var en taffel. Jag har skrivit på Facebook vad det var för någonting utan att kolla att människor hade gett korrekt svar. Jag har åkat till Motala nu, alltså jag klarar inte det. Vad har jag gjort egentligen? Det var så svårt att kolla, eller? Jag vill inte skriva taffel. Om det är 14 andra som har skrivit taffel, ska jag skriva taffel, för då ska jag skriva överhuvudtaget. Sa Emma. Ja, jag gjorde det i alla fall.